Hej! Isabelle har ju ett antal olika stolar i sitt sortiment. Bland annat så har de den här stolen Tor, som finns i tre stycken olika färger. Mörkblå, mörkgrå och ljusgrå. Den kommer med stoppad dyna, justerbar huvudkudde. Och du kan ställa den i åtta olika lägen. Kommer med en aluminiumram och tar ungefär 120 kilo. Stolen blir cirka 15 centimeter tjock och väger 5,5 kilo. Så gå in på Isabellas hemsida så får du se mer utav Isabellas stolar.